Detta är en 5-6 drån V8 Scania med en tvåpedals optikhus som vi använder då som demovagn och i utbildningssyfte då i ecodriving bland annat. Vi har även då yrkesförarkompetensutbildning i den här som vi håller på med nu. För nu är vi på Visby Tunga Fordon på Gotland. Och nu ska vi köra en liten runda här så att få höra hur den här V8:an den låter. Ska vi trycka till lite här så att vi får lite fart, så hör ni hur mjukt och fint den här växellådan den växlar. Kommer jag rakt emot en skiträtt där. Mm. Den där. Conny Jonsson och är från Halmstad och är på den här vackra ön och gör lite utbildningar för Scanias förutbildning. Japp. Nu kör ner, gör vi rumpan där så jag kommer på rätt.